Vart fjärde år är det val. Då väljer invånarna i Kungsbacka sina representanter att styra kommunen. Politikerna styr genom att till exempel sätta upp vision, övergripande mål och direktiv. Vår vision är ett riktmärke för kommunens långsiktiga utveckling. Den beskriver hur vi vill att det ska vara i Kungsbacka år 2030. Våra mål styr vad vi anställda inom kommunen ska åstadkomma. De hjälper oss att jobba effektivt och att prioritera rätt tillsammans med invånare, besökare och näringsliv. Vi vill också inspirera invånare att själva bli medskapare till framtidens goda liv. I juni 2017 tog politikerna fram 5 nya mål för hela kommunen. De handlar om att Kungsbacka ska vara en attraktiv kommun att bo, verka och vistas i. Vi ska skapa en hållbar utveckling och en hälsosam miljö. Vi ska ha det bästa företagsklimatet i Västsverige. Vi ska göra det möjligt för invånarna att utvecklas hela livet. Vi ska ha ett medskapande samhälle och en öppen attityd. I förvaltningarna tar vi oss an frågan om hur målen ska uppnås och vi formulerar detta i genomförandeplaner. Varje år följer vi upp och analyserar resultatet av vårt arbete. Politikerna får återkoppling och möjlighet att ge nya eller förtydligade uppdrag. I Kungsbacka kommun jobbar människor som vill, vågar och kan. Det är också grunden i vår arbetsplatskultur. Det är några av förutsättningarna för att vi ska nå kommunens vision 2030 och de mål vi har gemensamt.